Det är den 7 januari, vi är tillbaka och börsen är upp hela 2% dagen till ära. Vi har sett lite missnöjda kommentarer om att vi släppt förbandat material och inte pratat om allt som hänt under dessa dagar. Så det blir ändring på det idag och ni kommer inte bli besvikna. Varmt välkomna till Börslunch. Och vilken börsraketstart vi har på det nya året, i alla fall idag. Väldigt roligt också att ha raketgäster i form av Christian Kopfer, Handelsbanken, och Kalle Söderberg, Ålandsbanken. Vad är en raketgäst? En gäst som är bra, kan massa saker, säger saker. Ser smart ut. Månen. Ja, to the moon ska vi idag. Inte så mycket krypto, men vi har verkligen haft en rivstart på det nya året, både på börsen och i geopolitiken. Ja, men det är kul att se. Det har varit en flygande start på det mesta som har varit råvarurelaterat. Inte allt har ju gått till himlen, men det har blivit ett extremt intressant period under andra halvåret förra året, och det har fortsatt verkligen i samma anda här i början på 2026. Mycket att snacka om på börsen bara idag också. Stora rörelser i Astra, Atlas Copco. Verkligen. Ja, indextungviktarna, de drar ju på. Och i Atlas fall så är det väl att man har fått positiv data från vissa halvledarbolag med lite mer positiv guidance framåt, och det driver på den här tesen att vakuumteknik, då Atlas stora affärsområde, ska fortsätta gå bättre 2026. Eller det gick inte så bra 2025, men det ska ta fart nu. Och det har ju marknaden gått och väntat lite på. Så lite bättre lastbilssiffror från USA gillar man i Volvo, och överlag känns det som att cykliskt går väldigt bra idag. Ja, det är också metallrelaterat med Sandvik och Epiroc som går och Boliden. Väldigt bra. Så att, det är spännande att se. Munters går inte lika bra för. Nej, och det var det väl uttalanden från Nvidias chef apropå hur framtidens chip ska kylas ner, om jag tolkar det rätt. Många svårtolkade stora rörelser i den tidiga handeln i morse. AstraZeneca var upp kraftigt också, 4-5%. Tror jag på Barclays som satte köpstämpel på flera hälsovårdsbolag. Även Sobi, om jag inte missminner mig. Spännande tider. Här är en bild på 12 storbolag som vid 10-tiden har gått upp över 4%. Anmärkningsvärt att så många bolag rör sig så mycket. Nu är Verisure inte upp 4% i den här sammanställningen. Men stora rörelser, antar idel förlorare, eller vad vi är inne på, som kompenseras upp. Jag försökte fundera på vad det är som rör sig och varför. Jag kom inte fram till något bra svar. Våra gäster kanske kan bidra med det under programmets gång. Ja. Ska vi notera Volvo Cars då, som också fanns bland förlorarna idag. Det här är efter försäljningssiffror samt att City initierat sin bevakning av bolaget med ett sälj efter bottenstudsen. Saab-aktien däremot upp 2,7% tillsammans med sektorn i stort. Det här efter frågetecken rörande fredsuppgörelser i Ukraina. 2 andra nyhetspuckare. Japanska statspapper klättrar vidare. 30-åringar nu på 3,5%. Och så Avanza Nordnet, där var det ett sjunkande nettosparande. Eller här kan du berätta. Ja, det såg inte så bra ut i den månadsstatistiken. Kanske en tråkig månad då, december, för sparplattformarna. Kanske blir bättre i januari. Får en flygande start de också. Men Avanza var ner över 2% och Nordnet ner 0,5%, tror jag var. Någon reflektion kring sparplattformarna? Nej, jag tänkte nästan fråga er, finns det någon spaning kring det här? Jag har svårt att själv tänka varför just december var svagt. Ja, vi tar med oss den frågan. Om inte du, Christian, har något. Pengar som råvara. Jag är ute på tunn is där. Alltså, lite så här, skulle man gissat innan datat kom, så hade jag nog gissat på det omvända faktiskt. Med tanke på börsutvecklingen i slutet på året var väl rätt okej. Om de inte har slutat spara för att de äntligen ska gå ut och konsumera och starta den högkonjunktur som vi liksom ser framför oss. Ja, men då får man, kanske det då. Eller man jämför med december månader tidigare år, så kanske vi annat. För vi får kolla med... Vi har ju bevakning på det på banken, så får jag kolla med Martin där. Ja, absolut. Kanske ska finansiera alla julklappar och julresor och allt sånt där nu. Mycket fokus på Venezuela förstås i dagarna. För ett par dagar sedan så kidnappades eller omhändertogs Maduro, landets för detta president, får vi säga. Stor geopolitisk nyhet, men inte så stor marknadsreaktion. Eller hur ska man sammanfatta det? Nej, men så kan man väl säga då. Samtidigt så tror jag det här ingripande, eller vad säger man, i militära interventionen. Hur säger man så? Det är i någon mening öppna Pandoras box.
Jag tror det är det kan hända. Jag har hört många smarta kommentarer kring det där, att det ger lite carte blanche till något annat stort land och hitta på några andra liknande grejer, va? När inte man tycker att styret i något land passar ens egna agenda. Alltså, det är ju... Ja, snacka om att vara ute och trenda i fel riktning på den typen av händelser. Va? Det får man ju säga. Det var ju ingen hemlighet då, eller det var ju kanske inte så konstigt då att guld och silver drog iväg rejält upp i samband med den här militära interventionen. Men oljan då var ju det hicka till bara lite. Vilket också ska jag säga var som väntat, eftersom det var redan ganska stora embargon från det amerikanska hållet. Och man beslagtog ju stora tankers. VLCC-tanker där låg ju i USAs händer och det var rätt stora begränsningar på Venezuelas förmåga att få ut sin olja på världsmarknaden. Och så är det inte Venezuela världens största oljeproducent ändå, va? Då ligger den på 1% av global produktion. Det var vår reflektion i morse att vi snabbt har blivit så kallade armchair experts på tung olja och vad det är som finns under Venezuelas... Jag har aldrig hört talas om det innan, men nu har jag lärt mig någonting nytt. Innan vi fortsätter med oljekvalitetsdiskussionerna, har du någon geopolitisk spaning? Det känns som att börsen och marknaden har struntat i geopolitiken fullständigt. Ja, som vanligt Ja. är väl känslan. Och det beror lite på nu i det här fallet. Jag menar, när vi hade en geopolitisk kris när Ryssland invaderade Ukraina och energipriserna stack upp, då är det ju inte lika roligt längre. Då får du större effekter på räntor, inflation, konjunktur, vinster. Nu ser vi inte det. Så att det känns ju snarare som att marknaden tycker att absolut, geopolitisk oro är inte bra, men någonstans så rubbar inte det här börssynen och bolagens vinstgenereringsförmåga i alla fall. Men det är kul att titta på guld och silver då, det är ju i normala fall är det typ motvallsråvaror, va? Att de går till rekordnivåer typ exakt samtidigt som koppar är på rekord. Det händer inte ofta, kan jag säga, och samtidigt som börsen är på rekord. För det är ju lite så, alltså den dagen när Trump hade den här berömda griffeltavlan med, jag tror det var 100 länder eller något sånt där man annonserade tullar på allt. Så gick ju guldpriset upp till rekord den dagen, och medan andra börsen rasade och andra råvaror gick ner kraftigt. Vilket var logiskt. Men nu går det ju ihop. Börsen på all time high och guld på all time high. Det är ju egentligen en rejäl missmatch. Hur skulle du förklara den här icke-logiken då? Alltså vad ligger bakom det? Ja, men jag kan absolut förstå varför guld och silver går upp, för det finns det klara förklaringar till. Så jag tror det är svårare i så fall att förstå att börsen i allmänhet ska upp. Jag kan inte riktigt, det får man fråga en aktiestrateg. Jag har ingen riktigt bra förklaring där. Men att råvarubolag går upp som producerar guld och silver är ju en no-brainer, va? Men att typ oljepriser är låga, det har att göra med konjunkturen. Skogsprodukter på låga nivåer har att göra med konjunkturen. Koppar är på rekordnivå, men det har inte så mycket att göra med konjunkturen, eller mer det strukturella på efterfrågan, och att det är därför att mycket stök på utbudssidan där. Så där hittar jag bra förklaringar, va? Men börsen i allmänhet, nej, jag vet inte. Det får någon annan smartare person svara. Jag önskar att det fanns en aktiestrateg här i rummet. Nej, och vad gäller oljan, det är ju inte bara konjunktur, utan det finns ju också utbudssida där också. En kombo. Ja, så det är en kombo, så det spelar in såklart. Men om man tittar vad frågan varför aktiemarknaden går bra. Nej, och det är väl egentligen för att dels så är marknaden framåtblickande. Vi går in i ett år där vi tänker att nu ska de här halverade styrräntorna i Sverige och Europa, de har ju runnit igenom nu, de ekonomiska systemen med ungefär 12 månaders lag. Det kommer börja synas nu. Vi ser ju finanspolitiska stimulanser som ska sjösättas med allt vad det kommer innebära. Vi får ett Fed som ska fortsätta sänka räntan. Trump ska trycka på gaspedalen ännu mer. Och det sammantaget gör väl att man tror på konsumenter som ska ut och konsumera. Man tror på en bättre investeringsvilja, en helt enkelt bättre konjunktur. Och det är det marknaden tar till fasta på under ett år då många bolag har varit duktiga på att parera rätt tuffa tider ändå. Om man tittar volymåterhämtningen har inte skett överallt. Men nu tror ju marknaden det ska ske 2026. Sen så är det ju väldigt många som är positiva just nu. Egentligen alla där ute, om man tittar strateger och analytiker, tror ju på ett starkt 2026 med stark vinsttillväxt. Och det är klart att det kanske är någonting att alla är på samma planhalva just nu. Skulle man kanske bli lite oroad. Det är lite lurigt då. Men det är för sig sant då. Alltså, guld, jag tror att det är också lite tidsperspektiven. Säg att, nu hittar jag bara på något scenario. Säg att USA kommer ut med ett extra stimulativt finanspolitiskt paket, va? Man blåser på det underskottet i USA. Rimligen då så går börsen upp och sådant. Och det driver ju även guldet. Men
bygger upp de finansiella riskerna på längre sikt. Medan börsen kanske tittar mer på 2026 och inte... Jag tror guld prisar in väldigt mycket risk för stress i det finansiella systemet. Vi lever på lånade pengar, vilket börsen kan tycka om. Va? Så där kanske Men var är bitcoin då? Den tredje amigon i den här gruppen? Den är ju totalt verkar tappat sin glans här, till skillnad från guldet. Men jag trodde aldrig bitcoin skulle gå till $100,000 heller, så jag missade hela den här uppgångsfasen. Jag brukar alltid tänka, vad är det finns det för etableringshinder? Om man ser bitcoin som någon form av råvara, säger vi. Vad är det för etableringshinder att starta en ny bitcoin? Eller en ny krypto? Vad är det för etableringshinder att starta en ny guldgruva? Rätt höga. Finns det något som kan ersätta guld och silver inom råvaruvärlden? Svårt. Det är något som tar väldigt lång tid, men starta kryptovalutor kan man väl göra på löpande band. Jag vet inte. Jag har svårt att se något underliggande värde i krypto. Motargumentet var att vem som helst, det finns många tavlor där ute, men det finns inte många Picasso. Och det är begränsat hur många bitcoin som finns. Ja, exakt. Och det är ju det här... och någon sa till mig att men bitcoin var först. Ja, men det är ju det som folk gillar. Eller hur? Men Nokia var väl nästan först på mobiltelefon. Vad som hände med dem sen. Bara som en jämförelse. Har du några känslor kring kryptovalutor? Nej. Går vi vidare. XRP har gått väldigt bra i år, vill jag säga. Men vi har lite mer Venezuela-grafer som jag tänkte vi ska pressa Christian på. En visar, något vi sett mycket rubriker om, är ju att Venezuela har världens största oljereserv, större än Saudi. Den har skuttat upp mystiskt för några år sedan till rapporterade länder som tar själva till OPEC och så först vidare och blir sanningar. Men alla tror inte på att Venezuelas reserver är så stora som landet har gjort gällande. Nästa bild visar att skuttet har uteblivit när det gäller Venezuelas produktion utav olja. Det kommer inte ut så mycket därifrån. Nej, men det ena behöver inte motsäga sig mot det andra faktiskt. Att Venezuelas olja finns där, det skulle jag nog säga råder inte så mycket tvivel omkring. Frågan är hur kommersialiserbar den är. Och just nu är den inte speciellt kommersialiserbar. Och det är av det skälet att Venezuelas oljemässiga infrastruktur är väldigt eftersatt. Och skedde så i ökande utsträckning efter att hela sektorn nationaliserades under Hugo Chávez regeringsperiod som var ett antal år. Va? Och efter det då så har ju Venezuelas produktion inte kollapsat totalt, men har gått ungefär från 3 miljoner fat till 1 miljoner fat. Så 2/3 av produktionen har försvunnit då. Va? Men det finns mycket möjlighet att öka på produktionen, men den är lite så lurigare producerbar. Den är väldigt tung och har en hel del orenheter i förhållande till mycket annan olja. Så mycket investeringar kommer behövas och rimligen också en USA-vänligt styre, vilket då ska öppna upp för det här att Trump var väl ute och sa att Venezuela är skyldiga USA en väldig massa pengar eftersom de stal oljan från oss. Ja, det är intressant synsätt kanske. Va? Men då ska man komma ihåg att även i så fall Saudiarabien är skyldig USA pengar för de nationaliserade sin oljeindustri. Men för flera decennier sedan. Så att, och det hör ju inte Trump sitta och gnälla över att Saudiarabien snodde olja från... de är ju kompisar. De är kompisar, va? Just nu. Alltså, det går fort i bandy. Vi gjorde en bild med lite blandade oljebolag. Jag funderar på vad man ska göra av den här informationen i portföljen. Här har vi gjort ett väldigt slumpmässigt urval där Chevron finns i rött. Chevron är väl extra relevant eftersom man är aktiv i Venezuela, eller har varit det i alla fall, och kan tänkas stegra upp snabbt. Lilla Maha Capital har tillgångar i Venezuela eller ett avtal om tillgångar där. Det har handlats upp mer spekulativt lagda aktier. Oljebolag i Norge, Aker BP tog vi här, har handlats ner och International Petroleum har också handlats ner på det här beskedet. Har du något bolagstake eller något? Ja, men vad vi har sett är att oljepriset har tagit lite stryk här. Det vill säga komma en underliggande balansen på oljemarknaden, så produceras det mer olja än vad världen just nu konsumerar. Och det finns ganska mycket fri kapacitet hos exempelvis OPEC. Medan då USAs, eller jänkarnas, samlade oljebolag har krupit upp till första platsen på jordens yta när det gäller oljeproduktion. Så där har man ju verkligen snott åt sig marknadsandelar. Men det är ett överutbud och det kan kopplas framförallt till att det är en underliggande svag konjunktur. Så transportsektorn är svag och så vidare. Va? Det är svag efterfrågan och det finns mycket ledig kapacitet där ute. Och nu kom det ju här på morgonen är att USA ska, jag vet inte exakt hur det kommer gå till, men de skulle på något sätt få 30, 40, 50 miljoner fat olja
I julklapp. I julklapp, en sen julklapp. Och det ökar på lite grann stressen i negativ bemärkelse på oljesidan idag. På tal om fler bolag, jag tänker att vi går vidare och pratar om metallsektorn och kanske lite Boliden. De brukar inte gillas att handla som derivat på metallpriser, men det kanske ändå är där de hamnar ofta i investerarkollektivet. Några tankar från dig? Du menar på oljesidan, eller? Att oljan är någon form av derivat? Metallpris. Att oljan är derivat på metall? Nej, Boliden. Ja, Boliden, ja, men den är logisk. Va? Den finns det ju klar logik i, såklart. Och den kan man plotta på många sätt. Men den korrelationen är i princip 100% i vart fall om man tittar på deras då, metallkorg som är en kombination av allt möjligt faktiskt. Koppar, zink, nickel, guld och silver ungefär. Och lite platin. Och sen dollarexponeringen på det. Jag hade en bild som visade just att metaller och olja har gått väldigt olika väg på marknaden. Kalle, vill du flika in något i Boliden-resonemanget utifrån det här? Nej, men den där var väl egentligen bara för att illustrera. Det där är ju då ett metallindex som dessutom exkluderar guld och silver, ska sägas. Så hade det kunnat sett ännu starkare ut så. Men egentligen bara det som nu Christian var inne lite grann på, just trenden i olja och vad som driver det priset neråt, samtidigt som det då finns både strukturella trender och även då kanske lite förbättrad tro på konjunkturen som driver upp metallprisen. Det är klart att Boliden är ett bolag som på temat då, som jag skulle komma in på sen, med just starka vinstrevideringstrender och hur det driver aktiemarknaden, just aktiemarknadens syn på vinsterna framåt. Och då tycker jag Boliden är ett så bra exempel, där man ser då till exempel en Christian kanske som har justerat upp de här vinsterna successivt hela tiden. Senaste, vad kan det vara, 3-6 månader kanske, och det också speglar sig ganska snabbt i aktiekursen. Så det är bara ett sådant exempel där man liksom tar tillvara på starka metallpriser och sen så liksom rinner igenom ganska snabbt. När börjar investerarkollektivet köpa ett bolag som Boliden? Det känns ju som att man har undvikit det för att det alltid dyker upp problem. Det är liksom stora investeringar och långt ner i jorden. Så att, upplever du från dina kunder att fler är intresserade av Boliden? Ja, definitivt. Det har skett en markant förändring under andra halvåret förra året faktiskt. Det som ni säger, det har varit en liten, om man ska ta kopplingar till datingvärlden, så är ingenting man oftast inte gifter sig med, va? Utan snarare lite mer kortare relationer. Man ska ha bolagen i en stark råvarucykel och sen ska man släppa den. Lättare sagt än gjort dock, men så är det, va. Men jag tycker vi drog själva upp våra rekommendationer. Jag ska inte sätta mig på höga hästar för det. Det var lite tur i tajmingen, men vi gjorde just det i augusti. Så drog vi upp vår rekommendation. Men det var ju inte för att jag lyckats förespå det som hände med guld och silver och så vidare, va. Utan att vi ser den här kraftigt organiska vinsttillväxten i bolagen de kommande åren. Och det är inte liksom 2026 enbart, utan det är de kommande åren. Så sker det väldigt mycket. Vi ser 60% ökade vinst, alltså allt annat lika då. Alla valutor på samma och alla priser på samma, så växer vinsten med ungefär 60% de kommande 3 åren. Och det hittar du nog, det är nog svårt att hitta i andra bolag. Och sen kan du lägga på metaller på det. Mm. Så våran slutsats då var, när vi börjar komma in i den här organiska vinsttillväxtperioden, att Boliden är en aktie som man inte bara behöver äga på 1 år utan kanske på 3 års sikt. Vilket gör det lite mer intressant än vad det har sett ut tidigare. Nästan giftasmaterial alltså? I alla fall 3 år innan skilsmässan där. Det finns kortare relationer, så vill jag säga. Men Karl, du pratade mycket om att vinsterna ser toppen ut för i år och alla är överens om att det här ska bli jättebra. Vad är din bild? Ställer du dig till konsensusoptimismen? Ja, men vi går ändå in i 2026 med en positiv grundsyn. Så. Sen är det klart att om man tittar nu globala industri-PMIer, så har ju de kommit in svagare i slutet på 2025, vilket då kanske grumlar den där väldigt positiva vyn som man har kring 2026 generellt. Men någonstans som jag var inne på, just om man tänker många svenska bolag eller nordiska som har varit väldigt duktiga på kostnadssidan, och så får vi en konjunktur som tar fart, som sagt, så tror vi att det finns en operationell hävstång på många ställen som kommer kunna driva vinsterna framåt, samtidigt som du har fortsatt starka investeringar. Det kan vara alltid AI-relaterat eller det kan vara gruvrelaterat eller vad det nu kan vara. Men just en stark investeringstrend påeldad av stimulanser, och att det generellt kanske skapar en mer positiv vy kring framtiden, gör ju att det går att skissa på ett sånt ändå positivt börsscenario, tycker jag, där bolagen kan växa sina vinster ganska bra generellt under 2026. Sen finns det ju många potentiella svarta svanar såklart, men generellt grundvyn tycker jag ändå ser bra ut.
Vi hade en bild på min systemat och Att det aldrig blir som man tänkt. att det aldrig blir Ja, som man exakt. tänkt. Man tänker alltid att det ska bli 7,5% uppgång på börsen varje år. Ja, men det känns som att när folk får frågan då brukar man kanske hålla sig lite i särkanten och tänka hur mycket kommer vinsterna växa ungefär? Ja, men 7-8% brukar snittet ligga på och så är det en historisk snittavkastning på börsen. Men poängen med den här grafen var väl lite grann, det är från USA, men bara just på att peka att det blir ju väldigt sällan så som analytikerna och strategerna förväntar sig. Antingen blir det mycket mer eller så blir det betydligt mycket sämre om man då blickar tillbaka de senaste 10 åren. Och det är ju som sagt, det är bolagens förmåga att växa vinster och så har vi värderingen på det och de ihop ska väl på något sätt ge en bild av vad man ska tro om framtiden. Så att just nu om man då tittar 2026, nu är det långt till den där stapeln längst till höger då, den röda och gröna, men det är ändå en vinsttillväxt kring ungefär 15% då i USA och i Europa, Norden ligger man något under, men det är ju generellt. Ja, det är ju rätt optimistiskt där ute kring då det här året och som sagt, det är verkligen jättekonsensus att tro på det här då. Så får vi se. Christians liv måste ju vara extra mer slagigt om man följer just råvarusektorn, att det blir antingen mycket, mycket sämre än väntat eller extremt mycket bättre, aldrig mellan. Typ. Det är ju det är lite börsen på steroider nästan, eller? Men det är också det som gör att jag gillar det. Det är alltid full fart åt något håll nästan. Det är väldigt sällan det står still faktiskt. Skogen står väl still? Ja, vilket gör den sektorn helt fruktansvärt tråkig också då. Det har blåsit ganska mycket. Ja, i och för sig. Det är sant faktiskt. Det händer en del vilket kommer dra ner priset på skogsråvara en del. Så det kommer att ge lite medvind till den väldigt hårt utsatta skogsindustrin här kommande 4-5 månader. Välkommet antar jag. Och välkommet att vi är tillbaka, eller hur? Ja, det var ju väldigt roligt. Efter Jag var lite nervös. Bara över min egen prestation. Men jag har överlevt. Det är ju som guld skulle jag säga på råvarubörsen. Ständigt spikrar uppåt. Elin Wiker och vi andra börslunchare fortsätter vårt värv torsdag, fredag. Häng med oss varje vardag 11.45 inklusive imorgon. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.